Hej och välkommen till min kanal. Idag kommer jag att montera dörren till modulen. Och eftersom jag gillar att göra saker lite annorlunda så kommer det inte vara en vanlig dörr givetvis. Utan jag har bestämt mig att jag ska använda en jalousidörr som jag har beställt customgjord för den här lådan. Då har du motorstyrning och du har klämskydd och du har en nyckelbrytare på den. Anledningen att jag vill ha den jämfört med en vanlig standarddörr är flera. Till exempel så har du betydligt bättre inbrottsskydd än vad standard husvagnsdörren har. Du har också en betydligt bredare dörr. Det är någonting som har irriterat mig när jag var ute nu det här året är att alla tillverkare av husvagnar och husbilar har så vansinnigt smala dörrar. De är bara så 60, 65, 70 centimeter. Eftersom jag kommer att ha förrådet i bak till framdelen på husbilen så vill jag ha ett bred inpassage. Tanken är att man ska ha en eller två elcyklar här inne. Så för att kunna få ut grejerna lättare och för att få en smartare lösning så kommer jag ha en riktigt bred dörr. Så den här är då 1 meter, 100 centimeter bred. Och det är ju betydligt bredare än de flesta andra. Men givetvis då passar det inte rakt av. För att när man läser beskrivningen så finns det två sätt att montera jalousidörr. Och antingen är det på vägg eller i nisch. Och för mig så funkar inte det eftersom jag vill ha så lite distans emellan eller så nära ytterväggen som möjligt. Jag vill att du har, nu ska jag visa det här. Här är spåret som jalousidörren går i. Och det här spåret vill jag ju ha så nära utsidan som det taget är möjligt. Jag vill inte ha den monterad på insidan av dörren och så ha då 40 mm glapp emellan. Det kommer inte funka. Så att för mig så blir det en speciallösning och det är att jag kommer montera den på vägg i nisch. Så att det blir ett mellanting mellan de två monteringsteknikerna. Och jag har gjort en grovkapning som jag måste ta och finkapa. Den behöver ytterligare 5 mm ungefär i spel för att få plats med alltihopa. Och efter jag har fått rätt mått så kommer jag att klä den här ytan med plåtar, aluminiumplåtar. Och det är dels för att stadga upp, för att det här är ju bara 1,5 mm glasfiber nu. Så dels är det för att stadga upp alltihopa, ha någonting att montera profilerna i. Och dels är det för att rama in det så du får en snyggare utseende. Den är ju då ditklämd bara, men då får du det här utseendet när det blir klart. Då har jag kapat ur för både själva mekanismen och för profilerna. Och den här är bara grovkapad så att jag kommer att plocka bort en 5-6 mm extra hela vägen.
Första testen får vi se om det går uppåt eller neråt. Thank you.
Första testen får vi se om det går uppåt eller neråt. Nu är det rätt kapat, så nu måste jag markera för att jag skruvar det i taket. Hela konstruktionen bärs upp av gavlarna. Så all vikt sitter i gavlarna. Nej, all vikt ska bäras upp av gavlarna. Och det gör att även om den sitter i nisch så skruvar den genom gaveln. Och skruvar den mot vägg så skruvar den längs med gaveln. Och jag kommer då att skruva den då längs med eftersom det blir väggvarianten då, fast uppåt. Och då har jag förborrat allting, utan nu har jag då en nitmutter. Så jag ska sätta nitmuttern nu så att jag kan skruva den i taket. Premiärturen. Nu får vi se. Det skulle vara med på premiärturen. Ser du någonting? Så blir det.